Kanske skulle kommenterat lite också. Som du ser så är det typ någon panel på väggarna här. Här är en dörr som ska slås igen. Den går in till sovrummet. Badkaret med lite kakel och ett fönster. Där är en liten skåp. En dörr till som går in till köket som också ska slås igen. Jag har klinkers på golvet. Den enorma badrumsmöblen här. Med en liten spegel. Sen har de satt upp en konstig vägg här. Som ska bort. Här är duschen då. Som de har satt en tvättmaskin i. Så här ser det ut. Här är toaletten. Som du ser en sån här träpanel på väggarna. Dörren som ska vara kvar. Den här ska bort. Där är också liksom badrumsmöbel och ett handfat som också ska bort. Vi behöver liksom inte hur många som helst. Och en bidé som också ska bort. Ja, jag vet inte om du är nöjd. Taket ser ut, det ser vi inte så mycket av. Det är vanligt tak med någon sorts... Ja, jag vet inte. Ja. Så ser det ut här. Vi vill ju ha lite golvvärme. Ja, jag tar det.